31,54 beräknar längden på diagonalen, så diagonalen är D. I kvadrat är lika med. En av katetern är 80 i kvadrat plus 150 i kvadrat. Adderar med. Därefter så har vi D upphöjt till 2 är lika med 8, så 6400. 8 gånger 8 är 64 och sen vi har 10 gånger 10 är 100. Sen 225, 15 upphöjt till 2, sen vi har 100. Så D upphöjt till 2 är lika med. Noll, noll, nio, åtta, två, 289, ja, 2000, nej, 28900, 289 är det 14, kanske det, nej, 17 menade jag. Tar vi ruten ur båda, så har vi D är lika med 170 antar jag. Jag tror inte det. 289, 100. Ja, 170. Jag gissade bara. Därför jag har 150 där. Så det är större än 150. Inte mindre. Meter är det.